Hej och välkommen till Hotspot. 6 av 8 partier i riksdagen vill underlätta för omyndiga att kunna byta juridiskt kön. Trots ett massivt motstånd både om befintliga partier, i synnerhet inom Moderaterna, lågt stöd hos väljarna, varningar från många experter och opinionsbildare, driver statsministern på lagändringen tillsammans med Liberalerna i rekordfart. Varför driver statsministern på den här frågan så starkt? Vilka kan konsekvenserna bli för ungdomar som byter kön och genomgår efterföljande hormonbehandling och kirurgi och sedan ångrar sig? Och vad säger statistiken om hur stor andel som identifierar sig själva som transsexuella i tonåren men sedan växer ur det när man blir vuxen? Det är några av de frågor vi kommer att behandla i dagens Hotspot. Gäst för att samtala om detta är Johan Westerholm som har engagerat sig i frågan genom sin publikation ledarsidorna.se. Välkommen till vårt intressanta samtal. Hej och välkommen till Hotspot, Johan Westerholm. Hej, nästan så att jag inte känner igen dig. Ja, eller hur? Det var så länge sedan. Ja, du har gått ner i vikt, det har inte jag. Ja, precis. Jag har gått ner lite i vikt. Mm. Men Johan, jag tänkte prata om någonting som du är väldigt engagerad i just nu. Mm. Och det är den här förändringen i könstillhörslagen. Mm. Och du har varit väldigt engagerad i det från ledarsidorna. Och även på X. Expressen. Expressen, ja. Och X. Ja. Ja. Varför brinner du så för den här frågan? Jag har levt med HBT-frågorna sedan 1979. I augusti tror jag var. Trapphusockupationen. Så har det blivit en del av så att säga, min familj. Mm. Och jag är otroligt engagerad i det här. För att om vi då pratar om alltså HBT-kollektivet. Som jag säger, som är HBT-kollektivet, jag utelämnar Q med viss flit här, har varit en utsatt grupp. Det har hänt väldigt mycket på de här 25 åren. Alltså vi har fått partnerskapslagar, alltså det här med samkönade äktenskap, adoptioner. Det har varit en liten svag grupp, anonymiserad, som vi då har lyckats lyfta och ge dem deras fulla människovärde. Men i den här gruppen så finns det ju så att säga en grupp som är svagare än alla andra. Och det är de transsexuella. Det vill säga de som med mycket, mycket oklar könsidentitet. Eller som då så att säga, framförallt upplever sig att de blir födda i fel kön. De är jätteutsatta, lätt att utnyttja. Och det menar, och då finns den här gruppen transsexuella. Den är jättesvag. Det finns oftast andra alltså diagnoser i den här transsexualiteten, alltså den här könsdysforin om ni säger. Så pratar om den diagnosen andra neuropsykiatriska funktionsnedsättningar eller andra problem. Som autism. Autism, det finns en överrepresentation av autism i den här gruppen. Det finns också anorexia, det finns bulimi, det finns olika typer av självskadebeteende, det finns olika former av missbruk. Och då är det ju så att den här gruppen visar all forskning. Vi har en stor studie som kom från University of Ontario 2022 tror jag en gång. Och sen så kom den stora studien nu från Harvard 2023. De här studierna, den ena är på 2000 patienter. Eller då som har fått diagnosen i unga år. Könsdysfori. Och den Harvard-studien, det är 21 000, som är alltså en jättestudie. Vi har Harvard University som är världsledande på den här forskningen. De har ganska 21 000 journaler eller patienter. Under hur lång tid? Under 15 år. Mm. Och då har man då tittat på sådana som då, alltså uppfyller alla diagnoskriterier i tonåren. Alltså mellan 12 och 16 år. Där man alltså hade varit trogen den diagnosen, så hade man då kunnat sätta in kirurgiska och medicinska åtgärder. Och så har man granskat dem, vad händer med dem när de är genom puberteten och hamnar då i 25-årsåldern. Och då visar det sig att 9 av 10 växer igenom eller växer ifrån diagnosen. Alltså de uppfyller inte då 15 år senare diagnoskriterierna för könsdysfori.
Och då har vi då, så att säga, inom den svagaste gruppen av alla, så har vi en ännu svagare grupp. Och det är de som riskerar att bli feldiagnostiserade. För att det här är inte någonting, en könsdysfori, det vill säga att när vi går in i ett könsbytarprogram, det är ingenting, du så att säga, ja, men okej, men då kan vi operera tillbaka de, alltså återställa könsorganen, eller vi kan... Det är irreversibelt. Det är irreversibelt. Mm. Och, så att det här är en jättesvag grupp, och det här är en komplex frågeställning. Och jag kan säga att det är ofrånkomligt så att, med tanke på vem som är min mamma, Barbro Westerholm, att folk undrar, men varför är du emot den här gruppen? Nej, jag är inte emot den här gruppen. Utan jag säger, äkta trans, alltså de här könsdysforierna, alltså de som har, alltså de ska få adekvat behandling, de ska få rätt behandling, det är det som är viktigt. Och de som sen avdiagnostiserat, de 9 av 10, de ska också få rätt behandling. Eftersom det är sån otrolig skada det här ställer till med. Så jag och mamma, vi står inte alls långt ifrån varandra. Och då vill jag skicka en adress till alla som nu i den här debatten försöker gömma sig bakom mammas gravsten. Mamma har inte tagit del av den här forskningen som kom 2023. Och hon har definitivt inte tagit del av den forskningsrapport som presenterades för den brittiska regeringen i förra veckan. Mm. Som pekar den här dagen. Vi kommer komma till det. Mm. Men det här är ju så att säga, det här är otroligt. Och vad jag säger istället, det är det att det här är svåra frågor. Vi måste inte bara göra rätt saker. Vi måste göra de sakerna rätt också. Vilket är oerhört höga krav på etiska avvägningar. Dialog med opinionen. Dialog med väljarna. Vi måste lyssna på expertisen. Vi måste ta del och ta in forskningen. För att jag vågar påstå att är vi ute på osäker mark, vilket jag upplever att riksdagen är just nu, retirera till forskningen. Men det är ju här man brukar göra då, när man står inför någonting som är väldigt nytt och det finns tillräckligt mycket forskning kring det, man vet inte vad konsekvenserna blir, så brukar man ju då tillämpa försiktighetsprincipen. Precis, va. Och det här är då ett argument som kommer. Vi har klimat- och miljödebatten. Mm. Vi har inte tid att vänta. Tid på vad då? Alltså, har vi inte tid på att liksom låta demokratin komma ikapp? Eller som nu den här debatten. Vi har väntat länge nog. Jaha. Men i det här fallet, i det här specifika parlamentariska läget som vi befinner oss nu, där har ju alltså Moderaterna tillsammans med Liberalerna tagit ett utskottsinitiativ på en icke-färdig lagtext. Det är till och med så att Moderaterna har tagit ett medvetet beslut att inte låta liggande lagförslag gå igenom den sista remissrundan. Och då säger jag, men då gjorde de visst. Nej, det var så här att jag har här, och du har också fått det. Mm. Och det här kommer publiceras då idag, det här sänds lördag. Det här programmet, så ni som går in på ledarsidan på lördag, kan ta del av frågor och svar om könstillhörighetslagstiftningen. Det här är alltså Moderaternas egen handling. Kommer ni kunna ta del av. Och här framgår det om att Moderaterna säger att vi struntar i den sista remissrundan. Vi tycker inte det var viktigt. Mm. Jag tänkte vi kan gå in, fortsätta med den här frågan kring de omyndiga och transvården och alltihopa senare. Ja, men vänta. Ja. Och då, nu måste jag få säga. Ja. Sen är det så att en av mina vänner som uppträdde i Uppdrag granskning, det här programmet, de är alltså så här, som har ångrat en påbörjad könsbytesprocess. Mm. Och där satte man in alltså de här första hormonsprutorna, alltså de här hormonstopparna, pubertetsstopparna på den här pojken i mitten på tonåren. På något sätt så lyckades föräldrarna, eller då i alla fall ena föräldern, alltså kringgå alla och pressa igenom att den här pojken fick alltså sin första spruta när han precis hade klivit in i puberteten. Mm. Här pojken, man avbröt behandlingen efter andra sprutan, tror jag. Han är nu runt 20 och har kommit på att nej, men jag vill inte alls byta kön till kvinnan.
man har konstaterat att han är, blev steril. Eller han blev alltså infertil på de sprutorna han fick. Ni kan tänka er vilken ångest föräldrarna lever med nu. Mm. Som har utsatt sitt eget barn för detta. Experiment. Livsstilsexperiment. Pojken blev infertil. Och det var föräldrarna som gjorde det möjligt. Det är som sagt, det är inte bara det här barnet som lever i en turbulens, utan föräldrar lever ju också i en turbulens när ett barn har körsnittsfri. Ja, och barn alltså, och föräldrarna är otroligt lättpåverkade. Ja. För att det finns ju ingenting, jag menar, både du och jag är förälder. Mm. Man vill ju absolut inte berätta alltså, för sina barn. Mm. Och blir du sen, hamnar du då i ett sektliknande kluster där, där liksom barnet förmås att tro att bara jag byter kön så blir livet bra. Mm. Då blir jag inkluderad i någon annan gemenskap. Jag tänker på det, Johan, här. Vi ska komma in på politiken och politiska spelet alldeles strax. Och du är ju duktig på det och har mycket insikter och så. Men jag tänker på de som kanske för 30 år sedan gjorde en könskorrigering. Mm. Det var ju folk som var då hardcore. Alltså, de var övertygade om det här. Idag är det ju liksom ett mode som har gått. Vi har ju sista 10 åren så är det 2300% fler tjejer som identifierar sig själv som motsatt kön. Mm. Så att det finns ju liksom en tidspåverkan också som troligtvis kommer öka antalet som ångrar sitt könsbyte mer än till och med tidigare när man hade kanske ett väldigt negativt tryck mot sig som transsexuell. Medan idag är det snarare man uppmuntrar till, man får bekräftelse, man blir hyllad, man är modig och det ena med det andra. Det kommer att bli ännu fler som ångrar sig de närmsta åren än vad det kanske var för 20 år sedan. 15 år sedan den här undersökningen började i Harvard. Ja, och jag kan inte, alltså jag utesluter inte att vi kommer att få se fler. Nu var det på Expressen Debatt som replik till bland annat de som då tycker att vi ska driva igenom den här lagstiftningen. Som säger 11 stycken som kliver fram och säger att vi ångrar oss. Mm. Vi inser nu, men nu lever vi igen i fel kropp. Och nu försöker vi på något, så gott det går återställa så att då blir jag man igen. Men utan, blir hellre en infertil man än att leva som i en konstgjord kvinnokropp. Va? Mm. Och det här är ju så att säga, det här är fruktansvärda levnadsöden vi pratar om. Och har man träffat, som jag har gjort, pratat med några av de här. Alltså det är alltså total ångest och ånger över att ha utsatt sig själv för det här. Och föräldrarna ska inte prata om det, så lät det här hända. Mm. Nu läste jag häromdagen om någon förälder som hade gått med på att operera bort brösten på en 14-årig flicka. För att göra om henne till man. Alltså fruktansvärt skulle jag vilja säga. Och det här är ju... det är inte konstigt att... alltså många tonåringar eller i puberteten, de söker olika typer av identiteter och sammanhang och glider över att alltså det finns ju en kultur av att experimentera ganska mycket sexuellt på ett helt annat sätt än när jag var i tonåren. Och ibland man säger, ibland när man så, och det är lite sådär va. Men sen när de kommer igenom i puberteten så landar ju då de flesta i rätt kön va. Och det, men det är de som går in och är först och övertygade från, alltså uppfyller, som jag sa till från början. Uppfyller alla kriterier för ett könsbyte vid 16 års ålder. Vid 25 års ålder så uppfyller de inte ett enda kriterie. Mm. Då har hjärnan utvecklats. Då har hjärnan, och det finns goda skäl att till exempel att man har, om du som man ska sterilisera dig självvalt. Ja, du får inte göra det förrän du är 25 år gammal. För det är först då hjärnan är färdigutvecklad då. Här kan man ju alltså så att säga gå runt den steriliseringsspärren som finns genom att säga att då får en kille, han får påbörja könsbyte vid 18 års ålder istället. Mm. Men då kan jag säga, en spruta, pang, så då är du steril. Mm. Och ännu värre om man skär av grejerna. Ja. Både bröst och könsorgan. Ja, eller då kirurgi och så. Mm. Och det här är ju inga billiga grejer. Va? Mm. Alltså, om vi då tittar, det här är ju också ett etiskt... avgörande som framförallt ute i regionerna kommer göra. Och nu om vi går in på den specifika, ja men nu pratar vi bara om namnlagen egentligen, att du ska bara ändra ditt personnummer. Ja,
Det finns andra konsekvenser av det här. Och det har visat sig erfarenheterna i Spanien bland annat. Och den forskningsrapport som då drogs här, kom förra veckan, brittiska regeringen av då den här mest kända brittiska barnläkaren som heter Hilary Cass. Hon har blivit adlad för sina forskningsinsatser tidigare och hon har ju då granskat den här vården. Och var det här, att bara byta personnummer, ja men då får de byta identitet. Alla tror att det är en billig grej att göra, för då tillfredsställer vi dem för stunden. Men vad som händer då, det som låser vi in individen i någon form av självupplevd, självinbildad eller så att säga diagnos. Som kan alltså hämma andra vårdinsatser. Då pratar vi också om de här 9 av 10 som kanske inte har. Men framförallt, visa mig den svenska regionpolitiker som inte tar det för argument. Jaha, du har registrerat dig själv, alltså du har diagnostiserat dig själv som alltså könsdysforiker och du ska gå in i könsbytesprogram. Bra, då tar vi bort alla andra vårdinsatser. Mm. Det vill säga, återigen, de här 9 av 10 förnekas då. Det finns ett goda skäl för sjukvården att neka de andra vårdinsatser för anorexia, autism, bulimi, andra självskadebeteenden och sådana saker. Va? Genom att, ja men du har ju satt en diagnos på dig själv. Mm. Precis, du kapar ju hela processen där eftersom nu är det klart du har den här diagnosen för du har självdiagnoserat. Mm. Ja, och vad, precis. Va? Och hur kan man neka då kirurgi då efter det? Nej, precis. Mm. Och här är det ju också, här är tveksamt till läkaretiken. Alltså, hur kan den här läkaren då gå med på att skära bort de här brösten? För att enligt läkaretiken, du får inte sätta in vårdinsatser som du vet kan skada en patient. Mm. På samma sätt som läkaretiken också säger, eller då centraletiken egentligen. Du får aldrig offra ett liv för att rädda ett liv. Och då menar du att man kanske offrar 9 av 10 för att rädda ett, eller? Ja. Mm. Eller du offrar 9 av 10 för att mildra en persons lidande och trauma. Mm. Och det här är ju då, vi pratade då tidigare innan vi smäller på kommande med självmordsstatistik. Ja, men självmordsstatistiken är den här. Hur många som går självmord? Ja, hur vet du det? Mm. Vilka är det 9 av 10 som har fått fel behandling? Eller är det 1 av 10 som inte fick rätt behandling? Mm. Alltså det här är svåra frågor. Svåra, har du sett någon statistik kring självmordsfrekvensen för de som har könsdysfori innan operation, könskorrigering och efter? Den jag sett pekar på ingen skillnad. Nej, för det är också så jag har uppfattat det och de undersökningar jag har sett. Ja. Men vad vill säga, det här med den föreslagna alltså den här lagstiftningen, att man, alltså, du ska kunna, den som söker ska kunna gå till en vanlig distriktsläkare och få ett psykologutlåtande för att sen egentligen kunna byta kön. Mm. Det är ju det. Det säger också Hilary Cass i sin studie, och jag har läst också de spanska erfarenheterna. Och då ska jag veta, men vad har Spanien med oss att göra? Vi pratar ju här om alltså, vad RFSL och andra organisationer som vill ha den här namnbyteslagen för fram erfarenheterna från Danmark och Norge. Men jag vågar påstå att de är inte relevanta, för Spanien var det första landet bland annat som lagstiftade om registrerade partnerskap långt före Sverige. Samkönade äktenskap långt före Sverige. Och de är alltså, det är ett av Europas mest progressiva länder när det gäller alltså HBT-kollektivets mänskliga rättigheter. Och där gjorde man i slutet på 10-talet här den här motsvarande lagstiftning som, alltså, som vi står i begrepp om, man införde den lagstiftningen. Och även också det här med att det skulle bli alltså enklare för personer att byta juridiskt kön. De vet nu vad erfarenheten är. Och de är fruktansvärda. För vad som hände var, det var att det slog sönder hela psykiatrin. More or less. Man säger kapa vårdköerna. Jo, men vad som hände då, det var ju också regionerna eller då
De började försöka stärka sin kompetens på psykiatriområdet för att kunna göra de här tidiga diagnoserna, då, de här enkla diagnoserna. Så man dränerade de fem kunskapscenter som fanns i Spanien på kompetens. Så att idag i Spanien finns det ingen koordinerad forskning, finns ingen center of excellence kvar som kan så att säga, driva den här forskningen som jag anser behövs. Både för 1 av 10 och för 9 av 10. För att kunna liksom ta fram säkra diagnosverktyg och sådana saker. Så att vi kan möta de här grupperna på bästa sätt. Det är helt sönderslaget idag. Det finns ingenting kvar. Jag har namnet här någonstans. Men det är Don Fernando Järvinen. Något sådär mycket märkligt. Dubbelnamn. Han är professor i statsvetenskap. Ordförande för Spaniens bioetiska kommitté. Han säger att det här finns en katastrofreform. Och han är också ledamot i FNs motsvarande bioteknik. Etiska bioetiska råd. Han är ledamot där. Jätteduktig. Och han kommer fram till samma sak som Hillary Cassis. Det här slår sönder psykiatrin, den här typen av namnlag. Mm. Och enkel, alltså egentligen alltså enkelt första steg. Och det ökar vid fyrdubblades antal personer som identifierar sig själv som transsexuella. Precis. Men i Spanien nu då, börjar man ta till sig den här kritiken? Det börjar växa eller hur ser det ut? Det är alltid svårt att reversera en lag. Som man, det är jättesvårt att reversera den här lagstiftningen just nu. Och där står man inför nästa problem. Mm. För sen är ju inte långt ifrån alla som så att säga, får sin som väljer att sen gå vidare och genomföra då de kirurgiska ingrepp som krävs för att bli liksom fullödig man eller fullödig kvinna. Även biologiskt, vi kommer kanske komma in på det, det här med hur man mäter testosteronhalter och annat. Alltså det blir helt sjukt alltihopa. Men i alla fall, där har man hamnat i ännu värre läge, för nu är det så att då har du en grupp som byter från man till kvinna. Mm. Det är faktiskt där det är vanligast. Man byter från man till kvinna. Åberopar kvinnliga rättigheter som olika typer av mammaledigheter och det ena med det tredje. Men genomgår inte så den kirurgiska eller medicinska behandling som krävs för att bli följda. Och sen så, när de här då blir ifrågasatta, men hör du, är inte du man egentligen? Mm. Eftersom du byter identitet i passet. Men sen inte i realiteten. Vad händer då? Jo, då blir den personen kränkt. Mm. Så nu tror jag att as we speak, så har vi 6000 rättsfall. Kränkningsmål. Mm. Spanska domstolar. Ja. Och men då är min fråga. Mm. Är det dit vi vill? Mm. För då, nu pratar vi om transsexuella chic. Mm. Alltså, nu är det verkligen en modegrej. Är att man som i Spanien använder det då för att komma åt andra förmåner i samhället. Jag hörde i Norge om någon som bytte kön för att det var ett antal platser på universitetskurs som avsatta för kvinnor. Så då bytte han juridisk kön så att han kunde få den platsen på universitetet. Ja, nej, men alltså, det är samma sak där om inte jag kommer in på polishögskolan och inte uppfyller de fysiska kraven för män. Om jag byter juridisk kön till kvinna, ja, men då kommer jag in ändå för att då är det kvinnans. Alltså, det blir helt... Det här är ogenomtänkt. Mm. Det finns... Redan nu, det fanns redan när riksdagen alltså, la fram det i socialutskottet med den spanska rapporten. Den spanska erfarenheten finns faktiskt i statens medicinsetiska råd ursprungliga yttrande över de här lagförändringarna. Då säger man att det här vill vi inte ha. Mm. Alltså det här är inget bra. Det här kommer slå sönder psykiatrin. Mm. Och nu har det kommit då Ontario-studien, Harvard-studien och nu Hillary Cass. Rapport, va? Och den kommer man kunna ladda ner på den kommer du ladda ner på ledarsidan.se idag när det sänds. Idag när det sänds. Du, jag är ju jätteintresserad av spelet inom Moderaterna. Vi har ju 6 av våra partier i riksdagen är ju för den här lagändringen. Det har varit mest uppmärksamhet kring Moderaterna. Självklart för att partiledaren är statsminister och kan driva den här frågan. Men också på grund av motståndet inom partiet. 80% av de moderata politikerna är emot detta. Mm. Varför driver Ulf Kristersson denna fråga så hårt? Först en stor
alltså, först måste jag göra en liten korrigering där. Ja. Samtliga kvinnoförbund är motståndare till det här. I alla partier? Ja, jag tror det. Alltså, jag vet att M-kvinnor, S-kvinnor med Annika Sander, de är emot det här. För de ser samma sak som jag ser. Kvinnoförbunden är emot. Jag vet inte hur det står till med Miljöpartiet eller vem som är det, men de har varit ganska tysta överlag. Va? Sen finns det sådana, så måste jag framhålla sådana här som Jan Eriksson, Moderaten. Jan Eriksson i Ubbhult. Han är emot. Och han har varit väldigt tydlig i sin kritik. Men han kommer säkert tvingas att rösta för. För att vad jag har förstått det hela på, alltså nu, det läcker ingenting. Men det finns en stor opposition i den moderata riksdagsgruppen. Där är uppgifter av de här om 50 ledamöter eller vad man nu kan vara, 50-60 ledamöter. Så det är bara 10 som är för när den här processen började. Resten emot. Men givet den information jag har, så verkar som om Ulf Kristersson har gjort det här till en kabinettsfråga. Det här är hans viktigaste fråga. Varför vill jag dö på den här kullen? Ja. Är det ett löfte man gjort? Det handlar om Liberalerna, att man gjort löfte innan valet att de skulle få den här frågan. Är det för att han är personlig vän till... Nej, Liberalerna kan du köra över vilken dag som helst. Liksom. Okay. Alltså, Johan Persson är förtjust i att vara minister. Det här är så att Liberalerna... Ta bort dem ur matematiken. Ja. Ja, Liberalerna kan säga tyvärr så ligger de helt i RFSLs händer just nu. Men jag kan säga så här. Men ligger Ulf Kristersson också i RFSLs händer eller? Alltså, jag vill inte spekulera. Alltså, då råder jag de som försöker få en förklaring på varför Ulf Kristersson ställer sig och försvarar just den här kullen. Där det enda som jag och... alltså, nu har jag kontakt med styrelsen för Sveriges kvinnoorganisationers riksförbund. Det enda vi vill, alltså det är alla politiska kvinnoförbund. Och det, jag är också medlem i Fredrika Bremer-förbundet och tidningen Härta och det här. Det enda vi vill, det är egentligen alltså, återremiss. Titta på det här en gång till. Det är det vi vill. Vi säger inte nej till en moderniserad könslagstiftning. Det vi vill, det är det att man tar in den senaste, helt avgörande forskning som ligger på bordet. Och framförallt att man tittar på de här 9 av 10. Men Johan, även om man ska titta på den senaste forskningen, så är ändå att en omyndig person, vars hjärna inte är utvecklad, ska kunna göra ett så stort ingrepp som aldrig går att återställa. Just det. Och det är därför och säg så här, den delen av lagen, det är en lag 2. Den säger så här, nej, det är 25 år som gäller. Punkt. Det är min uppfattning. Där är vi överens. Och vad jag vill peka på, det är precis som Hillary Cass säger. Lura inte in någon i en falsk självdiagnos. För det hämmar all annan behandling. Även om det kommer sluta i att byta kön, eller de här 9 av 10, inte byta kön. En tidig, alltså omidentifikation av det juridiska könet, hämmar kommande vårdinsatser. Riskerar att de blir fel. Och det är därför jag säger så här, vi måste inte bara göra rätt saker nu. Vi måste göra dem rätt. Har vi de här 1 av 10, ska den få en annan könsidentitet? Ja, då när vi är helt säkra på det, då byter vi det juridiska könet och sen följer en rad med medicinska och kirurgiska åtgärder. Men vi kan inte gå in i en process där vi först byter ett kön där vi tror, där vi killgissar att det här, men det är så här, den här är de här 10% som behöver alltså en könskorrigering sen. Va? Då blir övriga vårdinsatser fel. Och då går det emot läkaretiken. Men varför har man så bråttom? Varför har politikerna så bråttom? Varför har läkarna så bråttom att fastställa dessa diagnoser? Varför har kirurgerna så bråttom, eller vilka nu som fattar beslut, att det ska ske ett kirurgiskt ingrepp på minderåriga eller strax över 18 års ålder? För det går så fort. Med hormonbehandlingar. Man hör ju om... Det är ett samtal så får de med hormonbehandlingar
nästa vecka i princip. Det här är effekten av alltså ett väldigt, väldigt alltså långt lobbyarbete från en liten, liten livsstilsklick, vågar jag påstå. Nu är det min uppfattning, nu kommer jag få HBT-rörelsen i nacken, men jag vågar påstå, eller queer-rörelsen. Det här har ingenting med HBT att göra, utan det här är queer, det här är livsstil, det här är politik. Va? Jag vågar påstå att det är trans-chic. Va? Alltså det är lite chic att vara transsexuell och lite chic. Alltså, vi har ju samma sak med alltså, och nu har vi en anstormning av könsdysfori på alltså, BUP och psykiatrimottagningarna. Och då kan man bara säga att det här blir en anstormning och alltså psykiatrin, alltså vi som har varit i kontakt med psykiatrin, alltså egentligen liksom via proxy, familjemedlemmar eller vänner eller om jag var där själva. Alltså det är inte en sektor i vården som dignar under resurser. I Västra Götaland, Göteborg, där kommer man stänga BUP helt 2 veckor i sommar. BUP-akuten kommer vara stängd i 2 veckor. Vänta nu. Och nu har vi ett gäng som kommer och är lite transchick. Alltså det är chickt att vara könsdysforiker. Vi har ju då för några år sedan när Greta Thunberg slog igenom som 16-åring. Då vet jag att BUP Danderyd, de gick på knäna över alla alltså innerstadsglin, ursäkta uttrycket nu. Som sökte psykiatrisk hjälp för de hade sån klimatångest. Mm. Jag känner folk alltså, de vågar inte ens, barnen inte ens, vågar inte ens åka utomlands så satt på plan så att de grät av klimatångest på planet. Ja, alltså det här är, och det är därför jag säger, alltså det är någonting som jag verkligen tycker illa om nu, det är de här transchick. För att de gör inte de riktigt transsexuella, de här 1 av 10, de gör inte dem en tjänst långsiktigt. För vad som händer är, alltså om vi går den här vägen, då titta på Spanien. Du är så sönderslagen psykiatri. Det vill säga, då får ingen en adekvat vård till slut. Alltså inte 1 av 10 och inte 9 av 10. Så 10 av 10 blir lidande. Men tillbaka till min fråga. Varför har man så bråttom? Känner man sig pressad? Man känner sig som läkare, pressad, som politiker? Man känner sig pressad då. Ja. För att det är de här känsloargumenten. Men folk dör där. Ja. Jag har ju fått dem själv. Jag har fått det själv av en i HBT-liberalers styrelse sa de, men folk dör där ute. Mm. Jaha, okej. Okay. Ja, för att de inte får sin diagnos. Hur vet du det? Folk har livet av sig. Ja, men vet du om det var 1 av 10? Mm. Eller 9 av 10? Men Kristersson har ju alltid talat om den vuxna i rummet. Här måste man ju vara den vuxna då, när de här påtryckningarna kommer. För att inte han människor som är en svag grupp, som lider av psykisk ohälsa. Han står inte emot. Det är någonting i hans absolut närmaste krets. Och då pratar vi hans närmaste krets. Som har sån inflytande, som har gjort det här till en kabinettsfråga för honom. Alltså nu, alltså efter då förra, den här veckans gruppmöte då. Mm. Då säger man liksom, ja, det handlar om att rädda ansiktet på Ulf. Mm. Men för vem då? Mm. Och på vems bekostnad? Och på vems bekostnad? Mm. Jo, det är den här gruppen som klev fram de här 11 otroligt modiga som säger, vi ångrar oss. Mm. Vi blev övertalade om. För det, jag har träffat de här. Alltså, både de som har ångrat sig. Men jag har också haft med de här. Eftersom jag går på Pride. Jag tycker det är viktigt att markera för HBT-kollektivets. Alltså rättigheter, mänskliga rättigheter. Det har varit en utsatt grupp. Jag är beredd att liksom, det är en kulle att dö på för mig. Alltså förlora. Men jag är inte beredd att offra de här 9 av 10. Det går emot läkaretiken, det går emot centraletiken att offra någon för någon annan. Alltså, jag tänker ju på de moderater här i riksdagen som känner att det här är en samvetsfråga. Alltså vi spelar med minderåriga som ska då få tillstånd att byta juridiskt kön och därmed kommer säkert också kunna göra könskorrigeringar med kirurgi. Föräldrar som är en väldig press. Och så har man en partipiska här. Det här måste ju, det är ju, som jag ser i alla fall, ett oerhört övertramp. Att med partipiskan som medel så ska riksdagsledamöten köra över sitt samvete. Att barn kommer att fara illa, ungdomar kommer att fara illa potentiellt i det här.
Oh ja, alltså jag, och det är därför jag driver en satirkampanj på ledarsidan. Mm. Jag hänger ut alla riksdagsledamöter som jag vet kommer rösta ja till det här förslaget. Om ingenting magiskt händer nu på tisdag. Varför jag säger tisdag, det är för att det är på tisdagar så är det gruppmöte. Och jag hoppas att alltså något parti till, alltså 25 ledamöter till utöver Kristdemokraternas och Sverigedemokraternas ledamöter, Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna, att de yrkar på en återremiss. Alltså det krävs 25 ledamöter som tar sitt förbannade ansvar nu. Och det handlar om centraletik och det handlar om politisk etik. Mm. För nu öppnar man dörren till, vågar jag påstå, helvetes portar. Läs Hillary Kass rapport. Den kommer ligga nedladdningsbar. Det räcker med att läsa sidorna 17-22. Och läs vad de, alltså i statens medicinsk-etiska råds utlåtande till den här lagstiftningen, som varnar Spanien för att gå den här vägen. Men tror att det är möjligt? Har man inte målat in sig ett hörn nu? Har man inte investerat för mycket i sin prestige? Att kunna göra en 180-gradsvändning. Jag kan uttala ett löfte nu. Alla som röstar igenom den här lagen nu, den 17, om den nu röstas. Alla som röstar ja, de kommer jag, I'll haunt you. Alltså jag kommer påminna er vad ni har gjort. För varje enskild feldiagnos som leder till ett senare oönskat könsbyte, så är de ledamöterna, anser jag, personligen ansvariga för detta. Jag vet att det är hårda ord. Men det handlar om att värna människan och människan. Alltså, jag menar, heliga varelser på något sätt, allihopa, va? Okränkbara. Va? Man öppnar för en ideologiskt motiverad kränkning. Den här personer, det har visat sig att 9 av 10 har sådana psykiatriska funktionsnedsättningar att de är lätta att manipulera in i något annat, i ett annat, fatta ett annat beslut. Och därför är redan det här med juridisk kön, och det visar Hillary Kass på, att det här är, alltså, det här är fel väg att gå. För du låser in individen i en tanke, mönster, en modell, och hjärnan är inte färdigutvecklad från 25 års ålder. Mm. Så att därför säger jag till varje ansvarskännande riksdagsledamot som tar sitt allvar, uppdrag på allvar. Hillary Kass utredning, Harvard-studien, Ontario-studien. Sätt er ner och fundera på om ni kan se alla. De säger samma sak. De säger samma sak. Och det här, alltså, det är alltså, det här är alltså bortom varje tvivel. Så ni får inte hetsa igenom det här. Och jag kan säga så här, att utifrån mitt perspektiv så ökar man nu risken för uppenbart för, alltså, felbehandling av personer. Du sätter också, du spränger sönder vården inifrån. Hur ska den här typen av vård prioriteras? Mm. Givet cancervård, givet äldrevård, barncancervård och annat. Va? Det här är inga billiga grejer. Ja, precis. Och det här, ni kommer slå sönder regionernas ekonomi. Vad kostar det, den här behandlingen? Ja, det vill jag inte. Ja. Alltså det beror på, alltså det blir ju alltid billigare ju tidigare du sätter in den. Mm. Mm. Men vad man också, som jag har sagt, att man dömer de här människorna, oavsett om de är övertygade könsbytare eller inte, så dömer man dem till livslånga hormonbehandlingar. Mm. Och det vet vi redan nu, att för män så är den livsavkortande, den med 10 år. Den leder också till benskörhet. Och andra. Och det här är alltså, tänk till för Guds skull. Men det har de inte gjort. Utan här är det ju så här, ring din riksdagsledamot. Och då kommer de kommer säga, ja, men jag har inte satt mig, jag litar på mina kollegor. Ja, jag tycker inte det. Mm. Det här är livsavgörande. Vi spelar med människors liv. Jag tänker så här, jag drar en liten parallell, den haltar då, men ändå. Men jag tänker på de här apatiska barnen som utnyttjas av sina föräldrar för att få asyl, uppehållstillstånd. Och hur det liksom hela samhället backade upp att det här, de var apatiska på grund av att de inte fick asyl. Idag vet vi hur de tvingades till att spela med ett spel.
Och jag kan se en parallell i det här med det som händer nu. Hur vuxna spelar med barn som offer för att skydda sig själva. Fast inte på samma sätt då, att man får asyluppestånd, men med att man ska behaga RFSL. Det finns den komponenten. Och det här är, det är en oerhört suggestiv miljö. Alltså den är väldigt lätt att dras med i. Det är mycket glitter och glamour också. Det finns en väldigt stark vi-känsla, vi mot dem. Va? Och det här är också, återigen, jag säger det här är alltså HBT-rörelsen. Det är en utsatt grupp, har varit en utsatt grupp. Per automatik så blir man väldigt, väldigt stark gemenskap. Va? Men vill du sedan lämna den gemenskapen? Det är inte lika trevligt. För det finns, vågar jag påstå, alltså sektliknande inslag i det här. Som jag sett. Jag har jobbat mycket med boken om muslimska brödraskapet, islamismen i Sverige. Nu håller jag på med uppföljaren, den är försenad på grund av alla dödsfall. Alltså, tittarna kanske inte vet, men jag har alltså blivit av med 4 nära anhöriga på 10 månader. Jag menar, när man börjar få rutin på bouppteckningar och bodelningar, då är det inte kul. Va? Och det är väldigt nära anhöriga och väldigt dramatiska sjukdomsförlopp. Så därför är jag inte klar med den. Men i alla fall, vad jag också har är att... Jag kom in på en stickspår här. Och det var någonting som jag lovade mamma att jag skulle skriva den stora boken om sekter. Solen från 1996. Alltså den stora sektutredningen som hon initierade tillsammans med Göran Persson. Och det blev en otroligt bra utredning. Men det alltså, du har samma mekanismer inom alltså delar av HBT-rörelsen. Och där vågar jag... Och transrörelsen. Framförallt transrörelsen. Som du har, och definitivt inom queer, alltså, som är mer ideologiskt. Alltså, det är en livsstil, det är inte en sexuell och det är en, form av filosofi också, ja, det är en som filosofi. Butler ja. Lyft fram. Queer, det är inte queer-teorin. Ja, och det, alltså, jag vågar påstå att queer-rörelsen har uppenbara likheter i sektmentalitet som Scientologkyrkan. Mm. Alltså, det är en extrem sekt, delar av den. Inte alla, men... Tillräckligt många för att jag ska reagera. Och när jag pratar med min goda vän och den här unga mannen då, som är 20-årsåldern idag. Alltså, som vittnar om just det här. Men vi vill ju lämna den här sekten. Jag var ju inte född i fel kropp. Jag var född i rätt kropp. Mitt samtal med de här. Dels de som jag träffat eller pratat med som var med i Uppdrag granskning. Men sen framförallt den här unga mannen som då befinner sig i 20-årsåldern idag. Beskriver ju den här kliniken, det finns en specifik klinik i Västra Götaland. Alltså det är sekt. Mm. Det är sekt. Du lämnar inte den där sekten. Att det uppvisar det som han beskriver interiören. Är samma upplevelse som när jag läser om Scientologkyrkan, de som försöker lämna det här. Att lämna den här transsexuella sekten. Alltså, jag säger inte att hela transrörelsen kärntagsrörelsen, men det finns komponenter att det först är lämpor och sen så är det tårar och är du riktigt säker och sen blir det till slut hot. Mm. De ses som svikare av den större saken. Det finns komponenter, jag säger inte att alla är det, men det finns inslag av det här, vilket stärker mig i att, så att säga, när HBT-rörelsen tog in Q-et som du beskriver, alltså livsstil, mer ideologiskt övertygelse, alltså det är en livsstil istället för en läggning du inte kan få. Att ha en livsstil eller vara ideologiskt övertygad, det är inte någonting som är medfött, va? Utan det är någonting du väljer. Och därför vågar jag påstå att queer-rörelsen, och nu kommer jag få hela Pride mot mig och hela... HBT-liberalerna som jag också är medlem i. För jag faktiskt delar grundvärderingen att det här är en svaga grupp vi måste ta hand om. Men vi måste hålla isär. Jag vågar påstå att queer, livsstil, egenvald, vuxen ålder, trans eller homobi eller transsexuell, det är ingenting som du rår för. Utan det är, alltså, och det är där, de vi ska stödja. Jag har ingen lust att stödja
Alltså ett livstidsval på det sättet, inte med det här engagemanget. Och här handlar det om att värna de här personernas hälsa. Jag kan bara vädja till alltså riksdagsledamöterna. Jonas Gardell sa, nu är det enda gången jag kommer nämna någon som inte finns i studion. Som är fin namn. Och även då Nina Axelsson Kilbom, som man sa i, hon sa på Expressen, för att skolministern, hon säger på Expressen, nu får ni lugna er, hon är då för den här namnet, alltså könsbytarlagarna. Nej, men är det några som ska lugna sig? Det är otroligt, kan säga, svinaktig härskarteknik att säga till oss som vill vila på forskning, vila på dokumenterad empiri, sätta psykiatrin och behandlingen av den här svaga gruppen i fokus, att säga att vi är hysteriska. Det är härskarteknik. Mm. Inga annat än härskarteknik. Nej. Är det några som ska lugna sig? Mm. Det är de här som vrider upp tempot nu. Mm. Vad är det för skillnad om vi stiftar lagen, om det nu blir en lag, alltså på den 17 april? Mm. Eller om vi väntar till den 17 juli? Men varför har de så bråttom? Varför har de så bråttom? De som vill ha svar på den frågan kan jag rekommendera Flashback. Där har du alla teorier. Mm. Jag kommer inte nämna, alltså jag kommer inte ta ställning till någon av de här teorierna, för jag vet uppriktigt inte. Nej. Men det handlar om allt ifrån en rysk-kinesisk desinformationskampanj till att det är någonting i statsministerns närmaste familj som driver det här. Jag har ingen aning. Nej. Men det är inte bara Moderaterna som stödjer här och eller har en konflikt i fråga, men offentligt stödjer här. Det har ju även Socialdemokraterna. Oh ja, och där har du Annika Strandhäll. Annika Strandhäll, kvinnoförbundet. Varför stödjer Magdalena Andersson det här förslaget? Beats me. Eller jag vet. Så här, jag sa ju tidigare. Det här är en otroligt effektiv lobbykampanj, vågar jag påstå, från RFSL. Man har drivit den här frågan att det här är en viktig, alltså den absolut viktigaste frågan. Det är massa känslor och argument och folk dör där ute och det ena med det. Och det har ju själv sett när Magdalena Andersson stod och grät i talarstolen för Jamal El-Haj. Nu höll jag på att säga fel, precis som Magdalena. Tänker inte göra det. Men står och grät över 36 döda och det ena med det. Hon är lätt att påverka känslomässigt och det misstänker jag. Alltså nu är det killgissning från min sida. Det är klart att den här gruppen, de jobbar effektivt, målmedvetet och väldigt länge. Och nu säger, och varför har de bråttom nu? Varför är det så otroligt bråttom? Ja, de vill inte att Hillary Cass studie som kom förra veckan, den ska inte få fäste. Harvard-studien ska inte få fäste. Ontario-studien ska inte få fäste. För då riskerar de hela den här lagstiftningen. Eller debatten. Man är ju väldigt brett motstånd mot det här, från höger till vänster. Kvinnoförbundet. Anna Kjöller går ut. Vi har Adam Schweiman. Vi har liksom både opinionsbildarna, kvinnoförbunden, experterna. Johan Westerholm. Vi har inte så stort folkligt stöd. Det var 19% av befolkningen stöd den här ändringen i lagen. Bland politikerna. Så att det här är ju också en demokratifråga, att kan man köra över grupper av både väljare och politiker och övriga opinionsbildare och säga att man agerar i en demokratisk anda? Nej, det kan man inte. Och det är därför, om uppgifterna stämmer, det vet vi först på lördag, när det här sänds tyvärr, för jag fick reda på telefon på vägen hit, så arbetar nu Kristdemokraterna och Ebba Busch tydligen i relation till talmannen för att se över om inte man då från socialutskottet har begått ett parlamentariskt övertramp genom att inte honorera minoritetsreglerna i utskottet. Så just nu det pågår ju då flera, sådana som jag. Jag driver min satirkampanj, hänger ut varenda riksdagsledamot. Jag vet liksom, så kommer rösta ja och gå på ledarsidans Twitter, eller X-konto då, Twitter-konto. Kan man titta på de memes som jag lägger ut, de är väldigt uppskattade. Någon har haft någon 10 000 nedladdningar eller någonting sådär, så det är rätt roligt. Jag tror inte de där riksdagsledamöterna är lika imponerade. Ett på Gunnar Strömmer, där har honom och så här, där han då med meningen, kommer du inte in på polishögskolan och är man, ja men byt kön så fixar vi det. Jag röstar ja, jag stödjer ett ja till, och han gör ju det, han sitter i Moderaternas partistyrelse, men Moderaternas partistyrelse
står ju alltså bakom det här. Mm. Så att vi har alltså biståndsminister i formella termer, biståndsminister Johan Forssell, migrationsminister Maria Malmer Stengard, står ju alltså, hon sitter ju också i partistyrelsen. Vi har Gunnar Strömmer, sitter i Moderaternas partistyrelse. De är alltså eniga om det här. Så att det gäller att ställa dem till svars också. Mm. De kommer också ha ett personligt ansvar. Tror du det här är ett debakel liknande öppna era hjärtan talet som Reinfeldt höll och som har liksom blivit en belastning för honom för en väldigt tid? Är det här något liknande som Ulf Kristersson gör? Jag tror att det är lite för tidigt att falla ut. Men, det som han säger, jag kommer inte släppa den här frågan. Mm. Och det är inte ett hot mot vare sig Moderaterna eller de riksdagsledamöter som röstar ja. Mm. Utan det är ett löfte till alla de som kommer drabbas av felaktiga diagnoser och felaktiga behandlingar. Det är ett löfte. Jag kommer stå på deras sida. Ja. Jag kommer ställa mig på offrens sida. På de svagaste sida. För det gör uppenbarligen inte Ulf Kristersson i det här läget. Och inte Gunnar Strömmer heller. Inte Maria Malmö Stenegard heller. Inte Johan Forssell. Inte Tobias Billström. Ingen. Jag tänker så här. Det här är ju del av egentligen en mycket större fråga. Mm. Och jag vet inte om vi står på samma sida här, Johan. Men jag ser som att det är ju också en sanningsfråga, en uppfattning av verkligheten. Det finns människor som upplever sig som transsexuella. Det kan man respektera och inte behandla dem dåligt på något sätt. Men andra människor som inte är övertygade att en biologisk man kan ändra kön och bli en kvinna, i det här tvingas till att faktiskt erkänna den personens självupplevda uppfattning av sig själv. Det här är liksom också på något sätt en tidstrend av det postmoderna synen. Vi kan inte uppfatta verkligheten. Verkligheten är vad vi själva upplever den vara. En form av gnosticistisk syn på det materiella och på man ska säga det andliga. Man föds i fel kropp. Alltså finns det manliga kvinnliga själar som kommer in i fel kropp? Det är en sak vad människa upplever och man väljer att leva och göra. Men att andra människor också då ska säga att så här är det. Det här är en verklighet. Och här kommer ju då så här lagstiftningen också in. Mm. Hur ser du på den saken, Johan? Short answer. Nej, men så keep it alltså, någonstans på en så här begriplig nivå. Jag hoppas att det blir begripligt nu, för att det här är ju en process också för mig. Men jag kan säga så här, att när jag är osäker, då gör jag som jag blir fostrad, går tillbaka till forskningen. Kan jag, alltså nu är inte du transsexuell på något sätt, men kan jag med alla till bud stående medel som vi har idag med forskning och empiri fastställa att Marco, du är född i fel kropp. Då ska jag ge dig adekvat vård. Det ligger i allt. Alltså som människa så ligger det också centralt. Jag vill göra allt jag kan för att du ska må bra. Men jag måste vara säker på också. För att annars är den här typen av åtgärder eller behandlingar, då kommer jag göra dig illa. Mm. Men varför jag ställer den frågan för att om jag tvingas att erkänna att din självupplevelse är en verklighet, så kommer det innebära att jag också måste acceptera in det i min värld. Låt mig ta då ett tydligt exempel. Alltså om en biologisk man upplevs vara kvinna, då har ju då den här personen rätt också att tävla i kvinnoidrotter. Har rätt att vara i kvinnliga omklädningsrum. Okej, då är jag med. För att det här är en större fråga. Det är en mycket större fråga. För det handlar om vår verklighetsuppfattning och vad andra måste erkänna. Ja, och då är jag med på det. Mm. Då är jag med på det här. Och jag tycker inte det är rimligt att alla ska erkänna det. För vi har ju då exempel här. Jag såg den matchen. När en person som nyligen hade bytt kön, juridisk kön, ställde upp i en MMA-fight mot en kvinna.
som han ställde upp som juridiskt sett kvinna mot en kvinna som var biologisk kvinna och spräckte skallen på henne. Och nu har vi hamnat i ett läge i amerikansk kampsportsvärld, alltså US Boxing Federation. De har hamnat i ett läge där de nu har varit tvungna att reglera alltså klassindelningen. Va? Mm. Det vill säga att du ska som, alltså du ska, för att ställa upp i en kvinnoklass så ska du ha testat dina, du ska ha juridiskt bytt kön sedan 4 år tillbaka och du ska ha 4, om det är 3 eller 4 års, alltså konsekvent, alltså i följd med jämn, alltså om du ska tävla på lite nivå, så ska de testa dina testosteronnivåer så att de ligger under så en viss nivå. Men är det så vi ska bestämma kön i framtiden? Ska vi testa testosteronet? Jag är 62. Mitt testosteron börjar sjunka. Okay, men du kan klassas som kvinna nu. Då kan jag snart kan jag, sannolikt om jag inte gör någonting åt det så kan jag kunna klassas som kvinna. Det, jag menar, det, alltså, det blir helt sjukt. Alltså, förlåt mig. Mm. Men det här är inte rimligt längre. För jag kan säga att ecce-homo, jag tycker inte att det är en motsatsförhållande att man har en binär syn på män och kvinnor. Det finns två biologiska kön. Mm. Och att man kan se att människor kämpar med att de upplevs som i det andra könet. Mm. Och kan respektera det. Men måste övriga samhället tvingas till att acceptera din självupplevelse? Det tycker jag nog inte. Nej. Det tycker jag inte. För att då hamnar vi i en tankeförbud helt plötsligt. Alltså omvänt. Att du är förbjuden att tänka säger du förbjuden att tänka så. Så det tycker jag inte. Men alltså ursäkta mig, nu låter jag som en riktig identitetspolitiker. Du har ju rätt till din upplevelse. Jag har också rätt till min. Va? Men de behöver inte stå i konflikt med varandra. Men vi ska inte heller skapa en konflikt. För nu för du in det här i juridiken. Ja, precis. Och därmed är det också, då, som du säger, då, kränkningsfall. När människor säger, I Spanien, de själva känner sig felkönade. Eller någon säger, så, ja, men du är en biologisk man som upplevs som kvinna. Men du är en biologisk man. Plötsligt kan du då bli straffbart. Alltså det här får enorma konsekvenser utifrån hur du ser på verkligheten. Och där har du helt rätt. Alltså för att det här är det som vi ser i Spanien. Det vill säga att personer som har bytt juridiskt kön, och det här är då vanligt att man byter, män byter till kvinnor. Mm. Stort problem med deras poliskår, stort problem med deras försvarsmakt. Och sen, men du är ju inte kvinna. Ah, bra, upp. Domstol. Och så blir det kränkningsersättningar och det ena med att du har inte bytt dina genitalier, du checkar ingen medicin, du har liksom inte gjort någonting. Du har bara bytt kön och då får inte jag ifrågasätta alltså, det här. Och då hamnar vi, alltså då blir det juridiska processer. Och herregud, ska mitt kön avgöras i domstol och genom blodprover? För det var väl det här som hände nu i Skottland också, där J.K. Rowling... Ja. Hon är så kallad TERF, som menar att det är bara biologiska kvinnor som är riktiga kvinnor. Ja. Och där man då hade en ny lag där man kan upp till 7 års fängelse om man felkönar en människa. Och hon menar att hon ska åka till Skottland för att få den här lagen prövad då. Hon då slåss för kvinnors rättigheter. Mm. Det här blir de här, så att säga, verklighetskrockarna nu. Mm. Hur konsekvent... kan man vara i det här? Nej, det kan man. Alltså, utan vi måste välja väg här. Och det är därför jag säger den skotska vägen. Alltså råka felköna någon. Herregud. Ska vi liksom leva ett liv i domstolar med blodprov? Och ett skräckvälde. Och ett skräckvälde. För det är det här håller på att utvecklas till. Nu som franska revolutionen. Guillotinen kommer fram. Ja, jo, men här ser vi också... Mm. Revolutionens, alltså när revolutionen börjar äta sina egna barn. Och då är vi tillbaka där 9 av 10. Mm. Och 1 av 10. Nu äter revolutionen sina egna barn. Mm. Det är alltså de som blir feldiagnostiserade och riskerar fel vård. Mm. Så att det är återigen, alltså det här, riksdagsledamöterna har personligt ansvar den 17 april. Mm. Och jag kommer påminna dem om det. Vi slutar så. Mm. Så får vi se vad som händer på onsdag nästa vecka. Yep. Tack så jättemycket Johan att du kom hit. Alltid. Det här var nog det jobbigaste hittills. Mm. Det är ett ämne som alltså, engagerar mig verkligen. Mm.
men det är efter att ha träffat de här personerna in real life. Och levt med den här frågan more or less i 25 år. Och vem vet om strålkastarljuset kommer vara helt på dem om 5-10 år? Herregud. Mm. Ja. Men tack ska du ha. Tack så jättemycket, Johan. Och tack till er som har lyssnat. Och dela gärna med er på sociala medier av det här programmet och sprid det speciellt under de närmaste dagarna innan det beslutet har tagits. Tack så jättemycket. Välkommen tillbaka nästa lördag.